Hej och välkommen till Estrids bokklubb. Jag heter Isa och idag har jag med mig en spännande gäst, nämligen Nina Gran. Hej. Hej. Vem är du? Jag heter Nina och jag har skrivit en bok som heter Dikter för små öron. Mm. Och annars jobbar jag här i Helsingfors med barnkultur och kulturprogram och lite olika saker som har med kultur att göra. Mm. Berätta någonting som ingen vet om dig. Jag är en dagdrömmare som tycker om att titta på molnen och trädtopparna och fundera och fantisera. Mm. Det tycker jag egentligen att det är det allra bästa. Det får jag kanske inte göra så ofta som jag skulle vilja. Du har skrivit den här boken som heter Dikta för små öron. Kan du berätta någonting om den? Som namnet säger så är det dikter som man måste lyssna till. Kanske. Mm. Om man är oberoende, om man är liten eller stor så kan man läsa dem, eller höra dem, leka dem. Och det där, här är dikter som handlar om olika sorters ungar. Och figurer och filurer av olika slag. Hur var det att jobba med den här boken? Det var jätteroligt. Den tillkom här under corona. Pandemin, så att det var en sorts pausrum som jag kunde gå in i och skriva och fantisera och fundera med de här texterna när jag ville ha paus från allt annat. Varför blev det just dikter för barn? Det bara blev så. Det är sånt som jag tyckte att var roligt att skriva för mig själv och så bara blev det. Mm. Att skriva sådana här dikter är kanske lite som att leka. Man funderar, man leker med ord och man leker med meningar och dubbeltydigheter kanske och ordlekar och sånt här. Så det har varit roligt. Skulle du vilja läsa någon av de här dikterna du har skrivit? Ja, det kan jag göra. Ska vi läsa Sjöhästens dikt? Sjöhästen gungar i bränningens svall. Plaskar och sjunger en våghalsig trall. Trär sig ett halsband av sten och korall och dyker i dyningens siden. Med vågkam och sjöskum pyntar sin man med sjökärnor, snäckor och fjädrar av svan. Sju tångruskor blir till en svajig kaftan och vågorna sköljer bort tiden. Vad skiljer en text som en dikt från en text som då inte en dikt? En dikt är ofta en ganska liten text. Den är ganska koncentrerad. Men dikter kan se väldigt olika ut, precis som alla andra texter också. Så att det är nog inte alltid som gränsen är väldigt skarp mellan dikter och andra texter. Mm. En dikt är kanske lite mer koncentrerad. Man har ett lite mindre format där man försöker få in många tankar eller känslor eller meningar. Varför tycker du att man ska läsa för små barn? Berättelser tycker alla människor om. Både små och stora barn tycker om berättelser. Så jag tycker att det är viktigt att man pratar och berättar. Och små barn tycker om att leka. Och att sätta ord på lekar och fantasier. Och allt som man gör och tänker och känner. Så det är ju egentligen viktigt. Och det är ju sånt som skapar berättelser. Så berättelser och böcker och sådana lässtunder, så det är viktigt för barn. Det är det som skapar hela språket och hela sättet att uttrycka sig och känna vem man är och hur världen ser ut och sånt. Ja. Kan du berätta någonting om dina skrivrutiner? För mig är skrivande kanske just en sån här, någonting som jag gör lite då och då. Mm. Mellan mina andra jobb som jag jobbar med. Och då betyder det att jag får gå in i ett rum där jag får vara liksom alldeles i fred. Och där jag får leka och fantisera och göra vad jag vill utan att någon bestämmer. Det är som en sån här oas för mig, kan man väl säga. Vad tycker du att det är bäst inom finländsk litteratur just nu?
Oho, det var inte någon liten fråga. Det finns många saker som är bra. Jag tycker kanske att det är bra att man pratar ganska mycket om läsande just nu. Om varför det är viktigt både för barn och vuxna att läsa. Och att man lyfter fram läsande på olika sätt. Jag tror att det är jättebra att det finns både böcker och bilderböcker och ljudböcker och olika sorters sätt att läsa och ta del av berättelserna. Jag tror att det är jätteviktigt också att man läser för varandra, man läser högt, och då tänker jag kanske just på föräldrar och barn eller på att läsa högt på dagis eller i skolan. Ja. Alla människor tycker om att höra på berättelser, att lyssna till berättelser, så det är ju roligt när en berättelse suger med sig lyssnaren och så försvinner man till en annan värld. Ja, faktiskt. Och vad tycker du bäst inom all litteratur någonsin då? Du har svåra frågor, Isa. det bästa inom all litteratur någonsin är väl kanske det att man märker i olika berättelser att människor är ganska likadana. Trots att vi bor i olika länder och har det olika så kan vi känna igen oss i berättelser. Eller så kan vi få uppleva sånt som vi aldrig skulle få uppleva annars. Vi kan också få vara med om äventyr eller träffa olika figurer och personligheter. Eller klara av utmaningar eller uppleva saker som vi aldrig skulle kunna göra kanske i våra vanliga små och vardagliga liv. Ja. Vad läste du då själv i lågstadiet? I lågstadiet läste jag ganska mycket. Vi hade ett skolbibliotek med ganska dammiga böcker och inte så hemskt mycket kanske att välja på. Så jag tror att vi som tyckte om att läsa, vi hade läst allt som fanns i det skolbiblioteket i något skede i lågstadiet. Och det fanns liksom både gamla och nya böcker och då kunde man liksom läsa och fundera. Och det som jag kommer ihåg när jag var liten, så då öppnade Töle bibliotek i Töle. Det var helt splitternytt och det var på den tiden ett jättemodernt bibliotek och vi var jättestolta, vi som bodde där i närheten, att vi hade ett så fint bibliotek. Och dit tågade vi glatt och fyllde väskorna och kassarna med böcker och där fanns jättemycket att välja på. Och så fanns det bibliotekarier som kom och sa och berättade om de här böckerna och man fick välja och plocka med sig allt möjligt och böckerna var framsatta, det var jätteroligt. Det var spännande och det var fint. Så det kändes lite festligt alltid när man fick gå till biblioteket. Och just särskilt kanske det här biblioteket som var så nytt och fint då på den tiden. Nå, när du nu lånar så mycket böcker från biblioteket, så vad brukar du läsa? Jag läste ganska mycket allt möjligt. Jag var en sån här allätare som läste allt från hästböcker och äventyrsböcker till olika sagor och fantasyböcker. Det var faktiskt nästan vad som helst som jag läste när jag var barn. Yeah. Många olika sorts böcker tyckte jag om. Mycket, mycket sådana här böcker som drog med sig. Kanske till olika fantasyböcker kanske också. Ja. Sen blev det kanske lite mer relationsböcker när man blev lite äldre. Blev man lite mer intresserad av sånt. Jag läste också dikter faktiskt som barn. Att jag har nog alltid varit intresserad av dikter. Jag kommer ihåg att jag har läst Siv Widerbergs dikter och Lennart Helsing och alla möjliga, Barbro Lindgren och många andra. Så att det där med rytm och ordlekar och hur språket låter, så har nog kanske intresserat mig alltid. Ville du alltid bli författare eller ville du bli något annat? No, jag vet inte, jag tror inte att jag är en författare ännu, för jag har nu skrivit en bok. Men jag kan säga att jag alltid tyckt om böcker och jag har jobbat med böcker och läsning och berättande på många olika sätt under många år. Jag har jobbat mycket med läsande för barn eftersom jag har jobbat mycket med kultur på dagis och i skola och mycket också med ordkonst. Så att det här med att det är viktigt med berättelser, det har jag alltid tyckt på något sätt och jag har alltid tyckt om berättelser. Jag tror att man måste också själv tycka om att läsa och tycka om berättelser för att få andra intresserade av det. Vad annat jobbar du med än att skriva? Jag jobbar mycket med till exempel kultur här i Helsingfors. Hur kan man få mera kultur in på dagisarna?
Hur kan barn få ta del av olika kulturupplevelser? Vad är viktigt? Hur kan man få in kultur i skolan? Eller hur kan gamla människor få ta del av kultur? Hur kan man få pengar för kulturen? Det jobbar jag också med. Så att det handlar om olika saker. Och jag tänker att kultur handlar om att man plockar fram det som är viktigt eller roligt eller fint i människors liv. När det handlar om till exempel berättelser eller upplevelser eller någonting som skapar. Både att man själv får skapa och hitta på och använda sin fantasi, men att man också får ta del av litteratur eller teater eller film eller dans eller någonting annat. Det är viktigt. Har du haft nytta av andra jobb när du skriver? Ja, det tror jag nog. Jag tänker att när jag har jobbat med ordkonst så finns det mycket i den här ordkonst- och fantasijobbet som är sånt som handlar också om just om hur man på något sätt hittar berättelser eller infallsvinklar eller hur man leker med språket. Det är viktigt. Mm. Tack Nina, det var jättetrevligt att ha dig här. Tack Isa för att jag fick komma. Det var roligt. Ja. Hej då. Hej då. Tack till er och vi ses igen. Jag tyckte Isa hade jättebra sådär.